Jeg har just återvänt till Belgien efter ytterligare en veckas filmande i Sverige. Och varje gång jag är i Sverige då slås jag av hur debatten om Palmemordet kretsar kring rykten, insinuationer och spekulationer. Vi kommer att göra något annat med The Lost Trail. The Lost Trail tar upp fakta, det vill säga verifierbara uppgifter och bara det. Och vi jobbar med originalhandlingar och förstahandskällor som vittnen och poliser som vi själva har talat med så mycket som möjligt. Vi kontrollerar det kontrollerbara helt enkelt. Visst utvecklar vi hypoteser som leder till scenarier, men vi testar deras trovärdighet mot fakta. På så sätt undviker vi spekulationer, rykten och insinuationer.